Hej och välkomna till Minecraft! Idag ska vi köra 39 mobkill challenge. Jättebra idé. Ja, nu ska jag säga i början att om ni vill vara med på den här challengen så kan ni dra igång eran challenge och kör ni spelet jämte och har oss i bakgrunden. Exakt, den det jag har gjort nu, det är att göra en plattform här uppe och så, så vi kan hoppa ner här. Ja, vi hade lika gärna kunnat starta på marken, så det är absolut inga problem. Så går det också. Och det är en random värld. Och koden för att få den här lilla baren på höger sida finns i videobeskrivningen. Jajamensan. Då kan man bara pasta in det där så ser man. Man måste döda en mob för att den ska ploppa upp det. Det är därför vi har en varsin etta där. Jajamän. Så om ni tror att det inte funkar. Men vi kör väl igång direkt. Ja, ska vi se. Ska jag ställa mig i ordning här? Ja, det är bara att ett och räkna två, ner så hoppar vi nu. 3, 2, 1, kör! Det här ska bli spännande. Okay. Och det är alltså faktiskt alla mobs som räknas. Alltså tydligen, alla kycklingar, alla kossor, allting. Allt levande. Precis, och de squidsar också. Ja, det var där jag dödade. Okay. Den där ettan där. Villagers yes. Vet jag inte. Om du räknas. Det borde vara samma. Jo, men det tror jag. Ja, kanske. För de, ja. Ja, jag vet inte. Nej, vi får se. Sådär! Du har redan ett svärd alltså. Där öppnar jag inventoriet. Nice! Vi ser vi kan hitta någon. Vi borde ju tänka på mat och så, men det får man ju när man mördar mobs. Ja, och då blir precis. Enklare på natten, då blir det en riktig fight, tror jag. Ja, det vore ju trevligt om man var klar innan natten. Nu glömde jag att göra så där, så då gjorde jag det nu istället. Ja, okej. Okay, ja. Jag glömde bort det. Jag hade skrivit upp det, eller skrivit det i chatten, så jag skulle bara dra igång den när det var dags, men så glömde jag. Ja, precis. Plutt, plutt. Ska vi se här. Plutt. Kom igen där, lilla! Jag gör alltid en träyxa av någon anledning. Det är ju helt onödigt. Ja. Vad fan, gick svärdet redan sönder? Två slag! Nej, där låg det. Tänkte väl. Och du kastade ut det. Ja, okay. Jag råkade komma åt Q. 3 kills redan. 4 kills! Ja. Damn! Ja. Damn, flicka! Ligger man ju gött i underläge här, alltså. Det där får väl räcka. Hoppas jag. Oh yeah! Pig heaven! Alltså? Pig heaven alltså? Ja. Jaha. Känner jag mig lite? Ja, det gör jag. Så där, då tar vi och steker upp lite kött så man får lite mat under natten också. Lite kött och potatis och sås. Ja, åh vad gott. Tänk om man hade... Ja, tänk om man hade det i sin ficka. Det var Simpson-ljudet. Nej, kött och potatis och sås. Ja, men det var Simpson-ljudet som jag gjorde. Det var det faktiskt. Hans donut-ljud. Ja. Donuts. Ja. Då ska man gärna... Fan, jag såg ju korn här nyss, men nu ser jag inte det längre. Jaha. Sakta, det går. Låt mig dödas. En hel flock vargar. Nej, tack. Jag tror inte jag dödade dem faktiskt. Då dödade nog de mig. Rai-di-rai-di-ra-di-rai. Ja, precis. Om man slår en varg, då är väl alla på en? Ja, precis. Oj, kan jag få ihjäl de här, tror jag. Om jag får ihjäl de här... GG. Är det GG då? Nej, jag vet inte. Men det var ganska många. Ja. Jag letade efter koder som man skulle få olika poäng. Beroende på vem man dödade, men jag hittade inget sånt. Jag tänkte creepers blev värda typ 5 poäng. Ja, exakt. Och nu hittar du kossor, jag säger. Kommer du upp i mitt antal snart kanske? Ja, det var ju inte kossor. Cowtippers står det faktiskt. Ja, det får man när man plockar upp läder. Men man får läder av något mer än kossor. Hästar! Jajamän! De har ju så jäkla mycket liv. Det är väl nackdelen med hästarna. Ja, jo exakt. De har ju asmycket liv. Getting an upgrade! Oj då! Man tackar! Jajamän! Så, och så lite sånt här. Fan, min... Jag tror min mus börjar gå sönder. Den börjar fladdra bara rätt som det. Har du gjort rage som Jinx? Nej, jag har inte gjort någonting och den är nästan helt ny, är det jävla också. Den är maxad 2 månader.
Jag har fan 1000 spänn för den. Och nu 1000 spänn för mus! Jag tror det var 1000 lapp, de skiter i det. Och nu bara, nej, nu vill jag inte funka. Jag vet ju inte vad den här musen jag har det kostar. Den fick jag av Rocket. Ja. Ah. Man vill ha en ny ny. Vill du ha en ny mus? Den är ny. Ny ny. Den är nyss. Ja, nyss. Den är nyss. Sa de då? Jag bara, ja, jag behöver en ny mus. Är den nyss? De bara, ja, den är nyss. De sa säkert så på riktigt. Och för er som inte förstår skämtet så är det alltså en nyss. Den heter nyss. Ja, det är inte märket, men modellen heter det. Ja. Det är faktiskt den bästa mus jag haft. Den har hållit. Det var ju till och med den version jag fick innan den släpptes. Aha. Men det är den bästa. Det är inte för att göra smygreklam för dem och så. Det är verkligen... The best mouse I ever used! Best mouse on the planet! The best mouse! Jag är inte sponsrad, men det finns en liten länk i beskrivningen. Nej, det gör det inte. Nej, jag bara skojar. Det gör det faktiskt inte. Jag måste ju få säga vad jag tycker är bra här i världen utan att ska vara sponsrat. Absolut. Fast folk tror ju att man är sponsrad om man gillar någonting. Ja, exakt. För det är ovanligt att folk gillar saker. Man måste hata saker, det är populärt. Ja, precis. Det kan man göra också. Ja, det är nice. Kött! Jättegott med kött! Här var det kött! I heard something. Vart är nu har ju du 15 kills medan jag har gjort lite mat och så, ja. Ja, fast då har ju inte jag någon mat istället. Nej, precis. Så jag kanske kommer gå om snart. Hallå! Där är det på räcka! Aj, det får räcka. Jaha! Oj, nu behövde jag den där lilla rackan. Monster Hunter till och med! Var är du då någonstans? Jag hittade en zombian. Okej! Okay. Är det en gråta kanske? Nej, jag hörde den genom marken. Ja, ja, ja. Det vore bra om man hade lite järn som man kunde göra armor och så, men... Det får duga. Jag har ett järnsvärd i alla fall, så det är alltid något. Det går lite snabbare. Ja, det gör ju det. Det är typ ett klick på en gris eller någonting. Jag har bara en köttbit. Det här är ju pinsamt. Men det här med 39, du är fan väldigt nära nu. Ja. Fast det kommer bli mer matpauser, gissar jag på. Ja. Ja, du behöver ju också en sån här paus där du typ gör mat och så. Ja, jag gjorde 3 köttbitar här, men... De är typ slut nu. Yes! Jag dödade 3 vargar där. Jäklar vad skada jag tog. Åh oh, du! De var 24! Fan, jag var 14! Fan, hästarna droppar ju typ ingenting. Du får bara läder. Nä. Jag dödade massor med hästar. Jag har fått 8 läder och typ 2 köttbitar. Man borde få hamburgare av dem. Ja. Oj. Med bröd och allting liksom. Ja, en färdig med liksom tomat och alltihopa på. Ja! Och chilisås! Men det hade varit någonting. Vad blommor det var här i vägen för mig! Här! Där! Få den! Känns det som att jag ligger bra till här? Du ligger bra till? Ja. Jag hittar så sjukt mycket hästar. Ja, jävligt spännande challenge. Ja! Jag har så ont i lillfingret, jag har hållit i kontroll hela tiden. Så jävligt. Istället för autojump borde de ha autorun. Ja. Eller toggle run, som att man bara kan trycka till. Borde fan finnas där, tillsammans med autojump, ja. De här hitboxen på bebishästarna är ju helt sjuk. Den är ju nästan obefintlig. När man dödar de här fladderfiskarna. Ja. Bläckfiskarna, då pruttar de, har du tänkt på det? Nej. De bara... Jaså? Låt sådär. Jaha. Fan, du ligger alltid 10 före mig. Vad har du för jävla superställe du håller på att möla på? Plains. Sunflower Plains. Nej, kolla nu, vet du. Shit, 39... Fan, nu vinner du ju! Jag har inte en chans om inte du dör nu. Jaha, då var det slut! Vad? Alltså, hur fort gick det här egentligen? Det har ju bara gått typ 10 minuter. Har det? Vi får köra till! Jag har fullt med får här överallt runt mig. Ja, jo, det... Jag var nära! Om inte jag skulle fixat järnet och gjort allt det andra, skulle jag hållit mig till ett stensvärd. Ja, jag smälte bara 3 järn.
Som inte jag hade stått och smält massa mat för att jag skulle kunna hålla på och sprinta och sånt. Och jag inte skulle smält järnet så skulle jag också varit där någonstans. Bara gått rakt fram med stensvärd. Precis. Jag gjorde faktiskt ett järnsvärd. Ska vi pausera lite och fundera över vad vi ska göra med våra liv? Det tycker jag absolut. Så där var vi tillbaka. Oh yes! Nu, har vi... nu har du chans på revansch. Ja, faktiskt. Ja, det får bli bra. Jag blir nöjd ifall jag vinner. Det är så jag säger. Ja, du blir nöjd om du vinner. Ja, precis. Ja, okay. Här får du en sån här. Tack. On your mark! 1, 2, 3! Aj, oj, jag var i game-modet. Så. Var det game-modet? Jag tänkte, jäklar vad fort det gick sönder. Kladdäs! Ja. Fast jag satte tiden nu i alla fall. Oh yes! Det kommer jag ihåg. Det var plopp som var trädde av. Så skitade inte ut. Haha! Oj, där såg jag puffen efter kyglingen. Ja. Är det PvP? Jag vet inte, är det inte det? Fick jag poäng för det där? Ingen aning. Vart fan var det PvP? Nej, det tror jag inte. Är det PvP? Jag bara gissade. Jaha, nej, det tror jag inte det. Vart fan var jag någonstans nu då? Skulle gjort upp reglerna lite bättre kanske. Snodde du mina saker? Nej, där ligger en workbench. Nej. Jag hittar workbenchen. Doden stod. Men däremot som straff nu så hittar jag inga mobs. Ja, men det var ju bra. Det var ju skönt för mig. Ja. Man kommer ju rätt långt på ett stensvärd. Eller träsvärd också. Ja, vad gör fan det? Det är bara maten liksom. Ja, maten är ju det värsta. Jag åt en hel del. Ja, jag vill inte äta salmonella kycklingar. Nej. Kom igen. Nu kan inte jag springa längre, nu måste jag gräva ner och hämta sten. Nej, gör du helt rätt i faktiskt. Den där skit jag gör det. Så, nu jäklar! Mm. Nu sör vi. Sör vi nu. Jag hörde den någonstans, inte det. Pack. Jag såg ingen rackare. Kan jag få mörda saker? Här ska vi hämta sten! Har du... Jag kommer att tänka på, har du sett trailern till... Jag kanske har frågat förut. Morgan och Tobias-filmen? Nej. Åh, fy fan, det är så jävla kaos. Okay. Det kommer bli så bra. Ja, det lär det nog bli. Det är mer kaos än i serien. De typ spränger upp hela huset. Jaha. Ja, det har jag totalt missat. Ja, det får du titta på. Paka! Där, och sen gör vi en ugn. För nu ska jag fan inte leta efter järn. Ja, du skiter i det. Ja. I shit on you! Det är från en film, tror jag. Det var vadå? I shit on you. Ja. Jag tror det. Jag har hört det i någon film någon gång. I shit on you! 10-10! Jäklar vad det är lika. Fan, jag åt typ tre kycklingar där utan att bli hungrig. Helt otroligt. Oj, det här kan jag ju... Ja, så här. Aha. Där ni jävlar! Kom igen då! Ät kycklingen! Ge mig! Fortare! Oh yeah! Jävlar! Nu ska vi mörda! Upp bland träden! Leta djur! Upp bland träden? Ja, då ser man djuren bättre och hör dem. Ah. Eller jag menar, man hör dem skitdåligt om man är uppe bland träden. Ja. så jag borde inte gå dit. Nej. Okej, nice. Nej, men jag hör inga djur. Vart är alla? Alltså, du gör inte det. Oh, där ser jag någonting. Vi borde kört ett så här, nattomgång. Åh, fast det kan ju bli natt. Det vet vi ju inte hur bra det går den här gången. Yes, det är sant. Det är ju, jag har inte planes i alla fall. Nej. Det är ju där det är mest djur.
Det är ju ja, därför du vann. Berg och swamp och grejer. Så jag var bäst egentligen. Jag hittade mest djur. Det var bara att jag hade tur att komma upp på en plains. Jag kände ju att det var en i den riktningen. Såklart! Jag har ju Game mode 1, flyga upp! Ja, exakt! Kluck, nu gäller! Kluck, gillar, för det är bara ett slag med stensvärd. Ja, de är trevliga. Har jag hittat en spawner? Nej, det hade jag inte. Hoppas jag inte dör nu. Är det klart att jag inte hoppas det? Det är ju dumt att hoppas det. Wow. Vad hände? Fan, där hörde jag mig själv så det sjöng om det. Hörde du dig själv? Så in i helskotta när jag skrek. Jag har varit sprängd. Ja. Har jag block? Du... Jag har block. Men du överlevde sprängen. Nu kommer jag dö. Japp. Det gjorde du! Oj, oj, oj! Totalt instängd. Jag hade inte block så det räckte. Jag hade bara 7 stycken och försökte blocka in mig med. Var det en creep? Eller vad fan var det nere i en grotta typ? Eller? Jag var nere i en grotta. Jag hittade en grotta med massor med mobs i. Och så jolade jag direkt nere i grottan. Ja, det... Ja, det var jättedumt att jag inte hade block i hotbaren. Jag gjorde ju massor med mat också. Svampsoppa, vet du. Det är ju skitnice mat. Ja, det är det. Det är svinbra. Fy fan vad dum i huvudet. Jag står och gör en workbench och sätter den jämte en annan workbench. Nice! Ja, det har jag också gjort. Jag var så nervös om jag inte vet vad man har i inventoryt. Ja, jag hade ju ingenting, men det stod ju eftersom jag började i spån igen. Ja, ja. Så det stod ju redan när jag rackade där. Fan i helvete! Pow! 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 Haha! Okej, okay. Kul. Skitspel. Nu vill jag inte spela mer. Slash rage quit! Ja, funkar det. Det borde de lägga in. Nej. Faktiskt. Ja, då borde spelet stängas av. Ja, exakt. Det är som allt är fyra bara. Ja, precis. Tack för att ni har tittat. Jag hoppas ni också testar den här challengen. Och så får ni jättegärna skriva hur det gick för er i så fall. Do it! Glöm inte att lämna kommentar, prenumerera, tumma upp och kika in imorgon! Ja, det blir jättekul det också! Ja, det blir det. Hej då! Hej då!